Olof, beskriv eh, eftermiddagen och kvällen som har varit här. efter Det som hände på presskonferensen. Det är ju något bisarrt att få de proportionerna. Zlatan överreagerar på min fråga. Hade han inte velat svara på dem så hade han kunnat säga inga kommentarer eller någonting. att han blev så irriterad och hetsk. och Sen så tar det fart i sociala medier och på mejl och även i andra medier. Och det är ju ja, lite bizart men samtidigt sätter du fingret på någonting som jag egentligen velat prata om rätt länge och som jag skrev en debattartikel om i Café här om vecka, eller för några veckor sedan just Det här att det är lite förhovsamt kring Zlatan, både från förbundets sida och även från medias sida. Nu har ju ändå uppslutningen bakom dig från i alla fall branschkollegor och journalister varit stor, väldigt stor. Är det här någon slags brytpunkt tror du i förhållningssättet till slatan? Det är alldeles tidigt att säga men jag noterat det också att, att det har skett en svängning som jag upplever åtminstone och att en del är, är kritiska och att man har noterat till exempel att landslagschefen Lasse Rist och skrattar när Zlatan gör det här det är ju någonting som ändå man hoppar till. för att det, kan, det är ju egentligen en fråga mer för förbundet än för Zlatan att det, Detta är deras lagkapten för det främsta landslaget. Ska han representera landslaget på det sättet och ska han, ska han verkligen drivas av att någon annan ska må dåligt för några frågor? Det har varit sagt, väldigt mycket uppmärksamhet både i Sverige och internationellt kring det här. Däremot så verkar ju förbundet ta det hela väldigt mycket med ro och säger att man ställer sig helt bakom Zlatans eh, uttalanden. Hur ser du på förbundets agerande? Jag kan inte säga att jag är särskilt förvånad. Det beskriver jag väl i kaféartikeln hur förbundet är beroende av Zlatan Ibrahimovic. Vilket ju inte är konstigt. Jag menar Han är en superstjärna. Den största fotbollsspelare Sverige någonsin fått fram. och Han fyller ju Friends Arena nästan på egen hand. Han ser till att sponsoravtal naturligtvis blir dyra för de som vill sponsra. Så att de sitter ju i knät på Zlatan så jag är ju inte förvånad att de skyller det hela på mig och att de ger honom snarare en ryggdunk. Det visade man ju när man skrattar åt hans att, att relationen mellan Zlatan och media har varit frostig stundtals och problematisk genom åren det, det vet nog de flesta om. Men eh, med, med tanke på det som händer här idag, hur, varför upplever du att, att det har landat i det här scenariot som vi befinner oss i nu? Detta skiljer sig egentligen inte så mycket från hur det har varit tidigare om man ser till reaktionen. Det som skiljer sig är väl mer att folk har sett Zlatan liksom växa fram till... Jag menar en gång i tiden var han ju faktiskt någon som slog underifrån och kom underifrån och kämpats upp. Idag är han ju närmast miljardär, en av världens mest kända spelare. En, en spelare som är väldigt hyllad i Sverige och som har en helt annan position och som är en förebild. och dessutom vill eh, göra en industri kring sin, eh, sitt namn, jag menar med från parfymer och liknande. och Det är han väl det är inte så men då måste man också acceptera att man får en del frågor. och När han då reagerar på det sättet då blir det ju att, eh, kanske att man når en punkt där folk tycker att ah, men är det är det riktigt att man ska reagera på det sättet. Just hans invändningar här nu handlar om att, att den fråga som du ställde då in, inte var direkt fotbollsrelaterad utan handlade om andra saker. Är det nödvändigt att ställa den typen av frågor? Jag tycker att det är nödvändigt att ställa den typen av frågor. Jag vill inte att någon annan bestämmer eh, vilka frågor jag ställer. Däremot så har jag varit med många gånger när folk har sagt att Nej, men den frågan vill inte jag svara på. Ja, Då får man ju acceptera det. Men att, att på det sättet bli tillbaka tryckt som, eh, som jag blir eller liksom, att han vill trycka till mig. Att han liksom, eh, gör det här för att han eh, njuter av att jag ska ha ont i magen eller ska svida i mina ögon. Det vill säga att jag ska vara avundsjuk. Det är ju bara tramsigt. Eh, han får ju leva med att han får ställa de här han ställer gärna upp i intervjuer och berättar om sin parfym, eller om sin bok eller om vitamin well. Då får man ju leva med om man är i landslagets Oj, bygger det här Att man får frågor om det här, det var dessutom en rätt oskyldig fråga. Det var bara en bra fråga hur viktigt var det, apropå att han pratade om att han skulle sluta om visste när. Att hur viktigt är det att bygga upp något framåt? Jag kan inte se det kontroversiella i frågan. Frågan i sig är inte kontroversiell. Vad tror du att det kan finnas för bakomliggande orsaker till att han reagerar just som han gör den här gången? Jag tror att det är den artikeln jag skrev i Café för några veckor sedan som handlar om det här att det har blivit väldigt hovsamt kring honom. Och att både bland oss i media men även framförallt kanske för förbundet så dansar man efter hans pipa helt enkelt. och att det blir liksom på det sättet en, en bevakning som jag inte tycker är okej. Okay. Jag vill kunna beundra honom för den fotboll han gör och det fantastiska resa han har gjort och att han liksom åstadkommit allt. Men jag vill också kunna belysa en del andra grejer som jag inte tycker är särskilt charmiga och När man gör det då blir man tillbaka tryckt. man får förbundet på sig för de vill inte att man ska ställa de här frågorna. Om det är på Zlatans, eh, Zlatans uppdrag eller inte kan man ju diskutera. men Det är så uppenbart att jag, jag tänker inte ändra mina frågeställningar.